Hej, jag heter Patrik Karlsson och är chef för musikskolan och även för kultursatsningarna här i Kils kommun. I mitt jobb träffar jag många intressanta människor och jag tycker det är synd att inte alla får ta del av mina möten med dessa personer. Jag har valt att presentera mina helt personliga intervjuer med några av dessa människor och låta dem ta plats och få berätta lite om sin verksamhet och sina liv. Idag har ni en utmaning framför er. Är det ett foto eller är det en målning? För jag ska träffa Johannes Westmark, fotorealist. Jag är så kallad fotorealist, vilket innebär att man målar så att det ser ut som om det är fotografier, eller så nära man kan komma åtminstone. Har väl alltid målat i den stilen egentligen, väldigt detaljerat. Det finns gamla teckningar från när jag var liten, där man kan se att jag verkligen la ner mig på detaljnivå och så vidare. Så att den där stilen har alltid funnits med mig egentligen. Men nu har jag drivit det rent tekniskt ännu mycket längre de senaste åren. Jag har ingen konstutbildning bakom mig, utan jag är autodidakt och har lärt mig det här den hårda vägen, så att säga. Jag jobbade som reklamillustratör i många år med datorer och 3D-animation och mycket sånt där. Och det var en väldigt bra skola faktiskt. Det lärde jag mig mycket om. Ljussättning och färger och perspektiv och ja, allt det där. Mycket av det som man lär sig på en riktig konstskola. Men det har jag fått lära mig själv då genom många års arbete på olika sätt. Jag har hållit på med tecknad film och jag har hållit på med lite krokiteckning. Jag har gjort fotograferat en del och jag har gjort mycket inom bildbranschen. Så att jag är ganska gediget påläst, om man kan säga så. Titta på tekniken, hur jag bär mig åt när jag ska göra en tavla. Det börjar ju alltid med att jag fotograferar. Jag tar alla mina foton själv för att slippa copyright-problem och blanda in fotografer, vilket kan bli dyrt och så vidare. Jag är ingen fotograf egentligen, men jag har ju hållit på många år, så jag har ju lärt mig det mesta i alla fall, grunderna. Så jag fotar alltid själv. Och sen så väljer man då ut vilket utav de många fotona som man vill använda till en tavla. Sen så kan man, om man behöver, justera den lite grann i datorn om det är något speciellt man vill göra där. Men oftast så fungerar det som de är från början. Sen så skissar jag upp på duken fotografiet med blyerts. Jag skriver ut fotografierna. Så jag har dem vid sidan av och tittar på när jag ska måla av. Och brukar börja mina målningar med en teknik som kallas för airbrush. Alltså man sprutmålar på färgen.
Och just den tekniken passar väldigt bra till när man ska göra stora bakgrunder eller andra ytor som är ganska mjuka och fina övertoningar och sådana här saker. Där använder jag oftast airbrushen. Och sen när man har gjort det momentet så går man över till, eller jag gör det, till akrylmålning. Airbrushen är också akryl, men det ger en helt annan karaktär när man sprayar på färgen. Sen går jag över till akrylmålning med pensel och jobbar lite grann med detaljer. Och jobbar mig igenom tavlan på det viset. Och den är ju bra på det viset att den torkar ju omedelbart, så att man kan ju bara jobba på hela tiden. Det är inga väntetider och sånt där. Nackdelen med akrylen är ju att just det att den torkar så snabbt, så är det svårt att göra mjuka fördrivningar och toningar och sånt här. Utan då får man göra de bitarna med oljemålning sen på slutet. Så det avslutar ju alltid en målning med att gå över till vanlig traditionell olja. Och göra de allra finaste detaljerna och såna här saker där det är väldigt noggrant att det ska vara exakt och så vidare. Så att det är 3 stycken moment. Airbrush, akryl med pensel, olja med pensel. Det är de där momenten jag gör. Och jag brukar sällan spänna upp dukarna från början. Man kan ju köpa uppspända dukar, man kan också köpa på rulle. Jag gör det, jag köper på rulle och tejpar upp dem på en skiva. Vilket ger en stum bakgrund, så att, vilket jag är van vid och jag tycker att det är trevligt att jobba mot. Och dessutom så innebär det också att när tavlan är färdig så kan jag lätt rulla ihop den och skicka i ett rör till en beställare eller en kund eller ett galleri eller vem det är som ska ha den. Så att, det är tekniken jag använder mig av. Nedre Bondestad gamla skola är vi i nu. Här är min ateljé och min frus. Huset här är från 1890 ursprungligen. Då var det bara en våning på den tiden. Sen har de byggt på med ytterligare en våning någon gång under mitten av 1900-talet, gissar jag. Jag vet faktiskt inte riktigt. Men här har det varit privatägt i 20 år ungefär. Sen kommunen la ner skolverksamheten här och Annika och jag tog över för ett och ett halvt år sedan ungefär. Så flyttade vi in här och den här gymnastiksalen som vi sitter i just nu har blivit min ateljé. Då. Här är gott om utrymme och gott om plats här så jag kan bre ut mig ordentligt. Det krävs ju när man har stora grejer. Stora tavlor, mycket dukar och mycket färg och mycket utrustning, så det krävs lite plats. Annika har ett utav klassrummen där borta som sin ateljé. Men huset är alldeles utmärkt just för vår verksamhet. Så bor vi på övervåningen här uppe. Som en lägenhet eller vad man ska kalla det. Och så har vi arbetslokaler och utställningsytor och sånt här nere på undervåningen. Trevligt. Ett bra ställe. Och lite roligt, jag gick ju på skolan själv här för drygt 40 år sedan, så man är tillbaka på samma plats igen.